Linus Sandin, grattis till segern och vilken segern ni fixade dessutom. Ja, tack så mycket. Det här var väl en av våra, eller var väl vår bästa bortamatch under året. Det var väl kanske en av våra bästa matcher om man tittar över hela säsongen. Så att, väldigt bra match. Och ja, väldigt bra match från många spelare. Vi får säga hela laget ska ha cred för den här segern. Ja, absolut. Idag hela alla 22 eller 23 eller vad vi nu är som var där ute, så är fantastiskt bra jobb från alla håll och kanter. Och du får väl säga ett par ord om Olle Listu också som står här bakom och bara fortsätter sin succé match efter match efter match. Ja, vad ska man säga? Det är helt sjukt. Även det är hur kul som helst för honom. Man gläds bara med honom. Det är hur kul som helst att han kommer till Rögle och hjälper laget på bästa sätt. Så det är hur kul som helst. Sen vill jag plussa för dig, Linus. Jag tycker du gör ett jättejobb och du gräver och gräver och du är teknisk och du snurrar och vänder och vrider och skapar utrymme och lägen för dig själv, men framförallt för dina lagkamrater. Den här matchen måste du själv vara väldigt nöjd med också. Ja, men jag tycker det kändes bra, hyfsat bra i alla fall för egen del, absolut. Ja, men det är som du säger, jag försöker göra det bra på att använda min storlek och täcka puck och framförallt så hjälpa mina medspelare till att hitta bättre lägen, men eller självklart göra så att jag själv får bra lägen också, men fantastiskt skönt med vinst. Du verkar trivas väldigt bra med dina kedjekamrater också. Ja, men jag tycker vi trivs bra. Det känns bra. Lukas, fantastiskt skicklig spelare. Steven också skicklig. Väldigt smart center. Så att jag tycker vi hittar varandra bättre och bättre. Det var ett tag sedan Rögle vann här nere i Malmö Arena. Det är din första säsong här nu. Så att du har inte varit med och upplevt den dystra trenden. Men vad har ni sagt till varandra här efteråt nu? Ja, efteråt var väl att vi gjorde en väldigt bra match, men inför matchen så sa vi att vi ska spela vår bästa hockey, vi vet hur bra vi kan vara då och det tycker jag vi går ut och visar. Och för tredje gången tror jag det är så tog ni 3 poäng på bortaplan. De har inte varit så där förtvivlat många, ni har vunnit mot Brynäs och HV under ordinarie tid tidigare. Ja, bortaspelet har väl inte varit som jag velat under säsongen, men bättre sent än aldrig och skönt att poängen kommer nu. Tack. Tack.